Staffy Dolls kom på 8. Bam, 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 bam. Alltså jag har sett två Staffy Dolls på 5 partier. Vad är det? Crossroads. Åh, det är fint. Det är park. Vänta. Eller du sitter bara med den här kompen på Staffy Dolls på handen. Då har jag Transmitter. Ja, jag var man gratis så ska man fan inte blanda snabbt. Vill du jobba satt där precis? Kom igen. Hur du är vi? Ser du fram emot söndagen? Bob? Mm. Jag får en skoj de första dagarna också. Jag får en skoj de första dagarna. Så öppnar vi 3 stycken Spreading Seas. Och 3 stycken av handen. Men var det inte 6 boosters Warwings? Ja, fast jag vet inte vad det är. Det är inte en halv. Jag tror att det står 6 mål. Det är Benny som har gjort det. Du har nog inte varit på bland annat om du har gjort det. Ja. Ska jag komma från som börjar tycker du? Jag ser det. Det är upp. Nej. Vad? Nej. Tjena. Spränger han? Ja. Den där jävla Crosshan Grip nu. Tack. Go. Shackles. Clarification instead. Yeah, man kostar väldigt mycket. Cool. Ta någon plus 4, tack. Jag lägger upp toppen framme.
Ja, men då är det på dig. Ja, det kommer. Ah, hade en blank 500 år. Ja. Pausa.